Jag måste snygga till mig. Ja, du borde snygga till det här lite. Var är vi någonstans? Jo, vi är på lite snabbköp här. På väg hem från fotbollskanalen Europa och handlar nyttiga grejer. Bara nyttiga grejer i den här korgen. Absolut. Och vi pratar alltid fotboll. Mm. Visst är det så? Vi pratar alltid fotboll. Ja, det gör vi. Berätta vem du är då. En riktig Napoli-fan. Ja. Vad heter du? Shirva. Ja, och alltid när vi kommer in här på nätterna så snackar vi Napoli. Ja, alltid. Det finns bara ett lag i världen. Det är Napoli. Det är mycket Napoli i de här kvarteren tycker jag. Ja, eller hur Martin? Ja, precis, Martin Åslund, ja. Det är Peppe Mazzella, en polare till mig. Han bor i de här områdena också. Han är också en riktig napolitanare. Älskar dem. Du, vad sa du om matchen här då, mot Catania? Jag tycker att vi spelade jävligt bra. Ja. Men tyvärr, bollen ville inte gå in. Nej. Och jag är mycket stolt av laget. Ja. Nu vi spelar. Känns det som att den här Champions League-matchen som dyker upp nu i veckan, har ni någon chans där i München, eller? Jag tror det. Ja. För det är läskiga matcher som väntar nu. Sen är det Juventus hemma. Ja, och den matchen tror jag verkligen att vi kommer ta hem den. Ja, varför då? För att det... Du är uroptimist. Du är stolt. Det är en grande Napoli. Ja. Det finns bara ett lag som kan matcha i Italien. Det finns bara ett lag i Italien just nu. Ja. Det är tyvärr Napoli. Ja. Är det bästa laget? Det är bästa laget just nu. Ja. Du, får jag bara kolla med dig, du som expert här. Jag skulle vilja ha en... Jag tar en kaffelatte också, en liten. Ja, det är bra grejer jag köper. Ser du? Det är nyttiga grejer. Vill du ha med kanelbulle? Nej, jag kör inget sånt. Du har sån paket du vet, med kanelbulle eller bulle? Nej, inga paket till mig. Jag vill bara ha en kaffelatte, en liten. Ja, absolut. Och då fixar jag det. Ja. Bra, så vill du ha en påse? Ja, det skulle vara bra. Jag fick med mig ändå en hel del grejer här. Ja, Jeppe, han är... Ja. Han är, vad heter det? Stamkund här på söndagskvällen. Ja, ja. Vi har saknat dig lite här. Ja, det är samma här. Du har varit i London, va? Jag var i London, tyvärr. Tittar du på fotboll eller? Tyvärr, säger du? Tyvärr, engelsk lag. Aj, aj, aj. Jag gillar inte engelsk lag. Vi som gillar italiensk fotboll vet det. Vad var det för engelsk lag du tittade på då? Jag kollade Man City mot Man United. Jaha, vilken match. Den där var en jävligt bra match. Men de kan inte ha mötts i London, va? Nej, men jag kollade på TV. Ja, på TV, ja. Ja. Och 6-1 matchen, det var bra. Du, hur var vädret där då? Det var mycket bättre här än här hemma. Faktiskt. Var det det? Ja. I England? Ja. Var du där alltså? Ja, är du säker på att du var där? Vad säger du, Kvibor? Måste ha regnat. Måste ha regnat, eller hur? Ja. Du, ja, men då är det bara kafferatten kvar då. Och alla är välkomna. Ja. Det bra. Det är våran fotbolls... Efter work. Ja, det är det. Här står vi och pratar fotboll om nätterna. När fotbollskanalen är slut. Det här är det riktiga förgetan, kan man säga. Absolut. Efter Club Calcio och fotbollskanalen. Ja, men vad fint. Batterin håller på att ta slut, så det blir lika bra att tacka. Ja, tack Jeppe. Ja, tack själv. Bra surr. Vi ses i Club Calcio. Absolut. Bra. Det gör vi alltid. Ciao Bello. Ciao. Ciao.